vi lyckats få första parkett här. Nu ska vi ner till kattlådan, eller kappalågan, för att försöka hitta min släkt på något vänster. Det här är verkligen de sista platserna på bussen. Vi sitter dyna mitt i gången fick vi. Vi börjar märka nu att det här är inte det vanligaste stället turister är på. Så de försöker ju lura en på massa pengar, men det är ju små pengar. Men... de babblar hela tiden och säger betala, betala. Ja, ibland alltid betala, betala, avgift på det här, avgift på det där. Men de är ju bara le mot. Men om du har åkt taxi eller någonting, det är bara... betala sig glad ut. 2 timmar ska vi sitta, tror jag. Vi hoppas om att vi sitter på rätt buss. Det är inte heller helt säkert. Vi frågar dem bara ja, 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 och sen bara åkte de. Engelskan är lite knackig här borta, men... den här tricykeln släppte av oss, så babblar jag hand med dem. Ja. Ah, ja. Befinner vi oss i fina kattbalågan. Ska dra mot ett hotell och lämna våra grejer, så ska vi möta upp släkten och fira min faster som fyller 60. Jävligt kissnödig nu, så det är på en buss allt för länge. Skulle ta 2 men tog 3 timmar, om inte mer, men aja. Säg hejdå till kameran också. Hejdå. Sitter och väntar på morsan ska hämta oss på dagis. Tyvärr inte kommit än. Båten gick i land, men den skulle ha kommit i land för en timme sedan. Men... Filippinerna håller inte tid. Fan, inte bra på någonting. Det är kul att träffa släkten. Det är 3:e gången i mitt liv. Känner jag knappt igen. Nej, jag har ingen aning om vad jag ska säga. Filippinerna har kommit på något eget. Jag orkar inte med det här. Det är ingen ordning på dem. Vadå då? Så de är fortfarande där i kajen. Vad gör de i kajen så länge? Ja, för att de eller någonting. Vi skulle hämta. Den kom inte. Och sen de har ingen dricka, det här öl. Ja. Så den kan vänta idag. Och nu är det stängt. Vi har hittat i alla fall, så vi köpte en 5 Nu din morbror väntar på mig där borta och de sa att vi skulle hämta oss, de har inte hämtat oss. Titta på er! Den är så fräsch, är ni? Ja. Jag har inga vatten där, ingen lyx, ingenting. Våra fingrar hit och dit, de ska äta hela tiden. De ska inte åka tillbaka, just stannar här. Ja, hur mycket betalar ni då? 1000. Ja, 1000 för natt. 1000 per natt? Det är inte så påligt ändå. Och då är det med AC. Drar imorgon. Det finns ingenting här att göra. Nej, det är ingenting. Vi tänkte ju ta klåban, kattbalådan och sen dra. Nej, och de vill inte att ni ska följa med deras inbyte. Nej, absolut inte. Det finns ingen vatten, det är ingenting. Det är slut mina pengar. Jag bara äter och äter och äter och äter. Då slutar ge dem alla pengar. De har inga pengar, eller de har inga, de lite bara. Så de passar på ett, och det är fest och det är många barn. Massor med barn. Det är för mycket för mig. Ja. Jag är så obavsjuk på det här. Har du sett mina videos? Nej, jag har sett bara era, alltså det har det bra. Jag bara slösar bort pengar och lever i miser. Ingen plan. Ingenting. Är det därför det inte finns någon filippinsk Jönsson-liga? Jag förstår. Har ingen plan. Ingen sickan finns här. De har dragit ner hela byn och vet inte vad det vi ska vara. Ja, jag vet inte det heller. Jag vet ingenting. Och sen ska de lägga notan på din sida. Ja. Smugglar ut den innan notan kommer.
Sen ser jag, men du kommer. Ska vi gå till kart? Kom igen, mamma, du får plats. Aj, aj, aj. Så sitter vi som två sardiner. Jag trodde man bara fick plats med två här. Nej. Det kan säkert sitta en fjärde här också. Ja, det är nog också det. Han har fått span på mig. Americano. Alla de här är mina kusiner. Jag ska gå igenom barngången. Det är för att bli kvalificerad filippin. I have many. This is Filipino. More children, more. Mikael, yeah. You're like your mama. Yeah. Filipino. Det är typ andra gången som jag kommer ihåg att jag har träffat min släkt, så jag vet ju typ knappt vilka mina kusiner är. Hur fan ska vi bada då? Eller ingen så att vi skulle ha badkläder. Nej. Eller så skippar vi bada. Men jag får bada. Du och små barnen. Bada. Smuggla med den. Stoppa den i väskan. Vad är det här? One punch. Massa Dragon Ball snubbar. Automatic guy on the makeup. Poyo. Så. Vad har du fått lite mat? Ja. Jag vet inte vad det är för mat. Det är lite gott och blandat här. Vi ser vad magen mår. Tog man väl inte med kameran då, men man har ju mobilen. Kan vi också vlogga ifrån? Ja. Du ser inte jättelökig ut i alla fall. Nej, absolut inte. Vi var vid marknivå förut och nu ser det ut så här, så ni kan ju gissa hur högt upp bland bergen vi har traskat. Nu skulle vi ta en bärs, men Andreas vet inte skillnaden så. Lök är det. Hur går det med bilen? Hur då? Nu har du druckit klappen den, då har du druckit första gången du förstådde mig. Jag säger att det är bra utsikt och bra puller. Det är bra. Vill du? Vad kostar de här bärsen? 30 spänn för en och en halv liter tillsammans. 31 grader i skuggan. Alkoholen smäller till på en gång. Kommer rulla ner för den här backen hem. Vi ska ner för en fet backe sen också. Så det blir kul. Ingen pjåk utsikt i alla fall. Så är den här mördarbacken som vi var tvungna att gå upp för. Fan var en bra idé. Jajamän. Men nu har solen gått i moln, så nu är det inte lika lök. När vi gick upp för den här backen, då var det soligt ska jag säga det. Feta hus. Filippinerna är liksom ena sidan feta hus, andra sidan bambuhyddor. Tog en tvärvändning i vädret. Nej för fan, det är underbart. Det är varmt och skönt. Den är lite blöd. Himlen öppnar sig. Inte ens kul hur dyngsur man är. Alltså. Jag hoppas ni kan se hur fucking blött det egentligen är. Fast dock jävligt skönt. Inte nice att åka och resa runt med blöta kläder, tro mig. Den här skor jag hade i Cavazan Falls, de torkade jag helt vanligt. De luktar skit. Ja. Nu är det dags för oss att dra då. Från den här hålan. Kanske inte den roligaste vloggen att titta på, men det är i alla fall en uppdatering. Och alla dagar är ju inte Gröna Lund och Liseberg, så är vi på väg mot paraplydrinkarna. Egentligen är vi på väg till bussen som ska ta oss tillbaka till Tacklåban. Sen ska vi flyga igen. Jag vet inte hur många gånger vi har flygit den här gången. Sen ska vi iväg. Har ni stalkat mig så vet ni vart vi ska någonstans. Har ni inte så får ni vänta till nästa video. Där får vi vila i alla fall. PS, Andreas Elka, hallå hallå. Hur förklarar du det här, Andreas? Ledsen. Ännu en gång för att smaka äcklig hallå hallå. Hallå hallå är krossad is, glass, gelé, majs, cornflakes. Det är bara utlöst.